Välkomna hit. Jag kommer att ropa upp er en och en. Och sen kommer ni att få ett speciellt välkomnande från en representant från kommunen. Först på listan är Hussein Hashemi. Välkommen fram. Varsågod, man. Välkommen hit, Hussein. Jag hoppas att du ska trivas i ditt nya land. Grattis! Nu du blev som du vill. Grattis! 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 Azizam! Varför är du inte nöjd? Helgens väder blir ett klassiskt svenskt väder, framförallt ostadigt med regn och skurar. Molnen dominerar över nästintill hela landet idag. I norra Norrland passerar ett område med snö norrut som övergår allt mer i regn. Ja, så du blev svensk idag då? Ja. Och molntecken kan under eftermiddagen delvis spricka upp något längre söder och längs ostkusten. I eftermiddag drar dock... Nej, nu är jag trött på de här jäkla nyheterna. Kan vi inte... Gå över till dig istället, va? Kolla på era nyheter. Ja, det kan vi göra. Du, förresten. Har du sån här vattenpipa? Och röka? Ja. Du kommer inte bli besviken. Menar du det? Ja. Jag har pistagenutter också, Emma. Ja. Jag har många fina kanaler. Du har jag. Ja. Det är bara lyssna på. Ja, men här har vi ju Jimmy. Hej. Ja. Det här är Jimmy, min grabb. Ja, hej. Ja. Vi är på väg över till Hasse en stund. Ja, för följa med. Visst. Följ med bara. Tjena, Ove. Var länge sedan. Hej, ja, det var det verkligen. Hej, Ove. Hej, hej. Ja, ni känner Hasse, va? Min granne. Hej. Hej, Mia. Hej, Mia. Hasse. Hej. Hasse har just blivit svensk. Blivit svensk. Ja. Ja, vi är på väg över till Hasse nu. Så. Ja, välkomna. Ni kan följa med om ni vill. Ja, det vore trevligt att se hur ni har det. Ja, ganska viktigt möte med mig. Alltså, du skulle kunna göra för min skull, eller hur? Ja, välkomna. Kul. Hälsi, jag har svenska gäster. Välkommen. Varsågod. Välkommen! Hej. Välkommen! Trevligt, hej. Hej igen. Det är bra. Ja, detsamma! Hur mår du? Varsågod. Mår du också bra? Ja, tack. Allt bra. Det är Ove. Mia, känner du? Det luktar väldigt konstigt. Det luktar som en kryddaffär, känner du? Ah, trevligt. Ja, trevligt, tack. Jag är jättekul att ni är här, verkligen. Jag ser på honom. Så primitivt. Men shh. Jag kommer snart. Ja, varsågod. Ja, tack. Känn dig hemma. Ja. Hej, varsågod. Välkommen. Du, när du har blivit svensk, ja. Så känner du säkert till det här med invandringsproblematiken. Ja. Men det är ju inte hållbart att det fortsätter på det här sättet. Nej, samhällsresurser måste ju gå till skolan, vården och de äldre. Eller hur? Ja, just det. Ja, nej. Ja, Hasse var du heter, va? Hasse, ja. Jag håller med. Alltså, måste vi ta hand om våra gamla skolor och barnen? Va? Staten betalar jävligt mycket till dem.
Ja, vi är skyldiga till USA och Kina och Bangladesh. Så säger man, det är krig där. Jag krigar. Det är klart, man dör i kriget. Man blir inte på tårta. Barnen dör, ja. De har 12 stycken barn. 4 dör, så har de 8 kvar. Ha? Titta på mig, jag har bara 2. Förlåt. Hallå? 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 Salam, mamma, salam. Gushko, mamma, gushko. Vad säger han? Man anar gick så i det vaga. Det är hans mamma som ringer. Isso, madam, Hasse, Hasse. Och sen berättar att han har blivit riktigt svensk och heter Hasse. Du är pers. Hur ska du bli svensk? Som motvärlden nisi, mamma. Mamma, du tänker fel. Inna kabul kallar att man är svensk. De har accepterat mig. Jag är en riktig svensk. Hossein, jag har fått dig. Din mamma är pers. Din pappa är pers. Hur kan du bli svensk? Har vaki du fick mig, men du är så beman. Men så är jag ofta då du fick mig, mamma. Han är så irriterad på sin mamma. För att hon tänker så primitivt. Har de gett dig en svensk mamma också? Skäms du för mig? Du är mitt barn. Du är en del av mig. Du är en del av min kropp. Hon berättar om den här tiden han satt i fängelse och blev torterad. Och är väldigt ledsen över att han har bytt sitt namn. Vad hände? Vad tog du vägen? Sisan. Förlåt. Vad har jag gjort? Du gjorde allt för mig. Du gjorde allt för flickorna. Vi är tillsammans här. I ett nytt land. Med nya vänner. Hasse. Hussein igen. Men pappa, vi älskar dig precis som du är.